Idag är det dagen före min födelsedag och Carl jobbar ju tyvärr imorgon på min födelsedag. Så det är lite sad, men då ska vi ha lite mysigt idag istället. Så vi har nu varit iväg, jag har gjort pass, för vi har faktiskt bokat resa i sommar, Mallorca. Så det ska bli jättekul, så nu har jag fixat ett nytt pass. Jag hoppas att bilden blir bra när den är tryckt. Och sen så nu har vi varit och köpt Subway. Asgott. Och vi har varit och köpt prinsesstårta. Alltså det finns inget bättre än prinsesstårta. Alltså det är superior. Nu ska vi hugga in här. Det är glutenfritt bröd med chicken teriyaki. Sallad, gurka, ost, sås. Så gott, älskar den. Nu ska vi kolla på Mauri. Nu ska jag få en present av Carl. Ja. Nu blir jag ju nervös när jag håller på så. Jag ska fälla idag. Nej! Åh. Jag behövde verkligen ett par nya. Mina är sönder. Jag har ju... Den är också från... Är det? Och då får jag skriva till dem. Tack. Jag har ju verkligen tagit dina. Nu ska du få tillbaka dem. Men jag behöver någonting att öppna med. Hjälp mig Kasper att öppna. Har du en klo? Och så har jag ju det här skalet till. Som jag har haft liggande. Den här matchen. Ja. Ja. Ej, vad nice. Nu måste jag koppla dem. Det finns ju en nyare modell. Men jag vill inte ha den. Nej, jag vet, du sa ju det. Ja, för mina öron, den ploppar ut i mina öron. Ej, vad nice. Med ett par nya fräscha. Ja, den funkar. Och sen lilla hatten på. Den sitter nog fast. Jag vill testa. Åh, oh, nice. Action. Nu ska vi äta tårta. Åh, vad gott. Okej, okay. Ska jag ta här då? Får du skära vart du vill? Jag vill ju skära så egentligen. Nej, så får du inte. Någon struktur får du behålla. Det gick ändå ganska bra. Nu måste den stå upp. Yay. Det blev ingen bruten förlovning. Nej, vilken tur då. Alltså, prinsesstårta finns inte bara. Man får inte magen. Marsipan är inte så värst. Jo, på prinsesstårta. Nu är det dagen efter, vilket menas med min födelsedag. Alltså, det känns så sjukt att jag... Alltså lilla jag. Alltså tänk att lilla jag började med YouTube när jag var 10 år. Och nu fyller jag hela 22 år. Jag blir typ lite... Ja, lite berörd. Ja, lite så blandade känslor av att vara själv på min födelsedag. Även fall jag och Carl firade ju med mig igår liksom. Så att det är ju inte så... Han har ju ett annat typ av jobb liksom, men han kommer hem imorgon. Så att, ja, det är bara det liksom. Men jag är ju så tacksam över liksom alla jag har i mitt liv. Mina bästa vänner som har skrivit till mig och... Karls mamma ringde mig och grattade och... Och ikväll så ska jag ut och äta med en av mina bästa vänner. Så att det ska bli jättemysigt. Vi ska till en restaurang som jag inte har varit på innan. Så att det är jag jättetacksam över att hon vill träffa mig. Och sen i helgen så ska jag ju ha ett firande med mina närmsta vänner. Så att det ska bli jättekul. Men det är klart, alltså vädret är inte det roligaste. Jag är mitt uppe i en sänkning av medicin, på tal om det, jag ska ta min medicin. Men vad som är sjukt är ju att jag är nere på halva dosen av min ursprungliga dos. Så det är jättestort. Och det trodde jag inte skulle funka liksom att göra.
Jag är på vecka 3 av sänkningen då alltså, så att denna gången har vi sänkt väldigt försiktigt liksom, så att nu är jag på fas 2 eller vad man ska säga, så att jag är nere med halva dosen, vilket är sjukt liksom. Så det känns väldigt stort. Och det är ju något att fira liksom. Och jag har varit och köpt mat. Jag ska visa. Jag ska bara ställa upp den där. Och det är sjukt ändå liksom att jag är här och fyller 22. Alltså i ett stadie i mitt liv trodde inte jag att jag skulle bli 22. Usch. Ja. Så att jag är väldigt stolt över mig själv. Och vad jag har tagit mig liksom. Inte gråta på sin födelsedag. Jag har köpt här sallad med lax. De hade inte osten i disken, så jag köpte lite ost. Jag brukar alltid ha det i. Och sen köpte jag faktiskt romsås. Jag brukar inte ha det, för jag brukar, vad heter det, ha typ sesadressing eller vitlök typ. Men jag älskar romsås, så jag tänkte att men jag kan ju prova, för jag älskar ju att ha, alltså min favoritmat alltså är ju lax, romsås och potatis. Det är jättegott. Så jag tänkte att det till sallad kanske blir gott. Jag sänkte i måndags och idag är det torsdag, så det är vid den här tidpunkten som jag börjar få lite biverkningar. Jag mår inte röv som jag gjorde vid förra sänkningen för 2 veckor sedan. Så att det är ju skönt i alla fall att kroppen är med. Men det är så här, man är lite så känslig liksom, och ja. Men något också som jag har märkt av som är väldigt roligt, det är ju att jag är ju en väldigt känslig människa liksom. Och när man går på antidepressiva så blir man väldigt mutad. Och jag känner att jag börjar känna genuin lycka och bli varm i kroppen. Det, alltså när jag kände det för första gången efter sänkningen, då var det så här: wow, det här är ju en helt annan lycka än när jag var på antidepper. Men grejen är att det krävs ju liksom, för att antidepperna har varit det bästa jag har gjort, för att det har räddat mitt liv liksom. Men det är klart att man är ju annorlunda lite liksom. Jag ska åka till stallet sen och fixa det. Memphis har sin vilodag idag. Han brukar ha det på onsdagar annars, men nu blir det den torsdag denna gången. Och sen så ska jag ju då ut och äta med min vän. Så det ska bli jättemysigt. Nu ringde det och felade mig. Och så ska hon komma hit och hänga lite. Och så ska vi kanske gå lite på second hand. Så det ska bli mysigt. Eller hur, Alphons? Men titta på min lilla familj! Den här fick jag om att felja. Titta, så söt! Vad den heter, Doxel? Doxel! Alltså de är så söta de här. Alltså jag måste verkligen också ha en sån här gigantisk. Och så den här lilla, den är katternas. Så ligger den där. Vad söta de är. Jag måste visa blommorna. Jag fick ett kort. Och vi pratat om att vi ska göra en vänskapstatuering. Det fick jag henne. Usch, nu ska jag sluta lipa. Och sen de här. Så fina. Oj. Jag har varit med och firade idag. Vi gick lite på second hand, vilket var jättemysigt. Och sen hängde hon med mig lite till stallet när jag gjorde mina sistor. Och sen så var vi lite hos mig innan hon åkte hem. Och nu har jag fixat mig. För att jag ska ju då träffa min vän Edona. Så det ska bli supermysigt att äta middag och bara ha det mysigt liksom. Vi ska ju då till en restaurang som jag inte har varit på innan. Så det ska bli jättekul. Och det ska bli kul att liksom ut och äta. Hitta på något liksom. Alltså jag är så tacksam över mina vänner. Alltså jag vet inte vad jag har gjort utan dem. Ärligt alltså. Och av Ophelia så fick jag en tatuering. För att vi har pratat om att vi hade velat göra vänskapstatueringar. För att alltså så här, vi har känt varandra i typ 3 år. Och alltså jag... När man träffar folk så man bara känner att det här kommer vara för livet. Och det kommer det vara med henne. Sen så tyvärr så kommer hon flytta till Uppsala efter sommaren. Men det hindrar ju inte ens vänskap liksom. Man kanske inte kommer kunna träffas lika mycket, men det är liksom... Vi är ju liksom så här. Så vi ska planera en trip ner till Malmö och tatuera oss. Nu i maj kanske? Ja!
So cute. Får jag filma dig? Ja. Hey, my sweetie. Åh. Hejsan, hejsan. Oj, tackar. Nu har klockan blivit strax 19 och vi har suttit och ätit. Det var jättegott. Vad tyckte du om din? Jag älskar det. Det var jättegott verkligen. Det är ju 8. Det var ändå bra liksom. Vin är för dåligt. Ja, vi tog alkoholfritt. Det var jättegott verkligen. Och pommesen var verkligen bra. De gillade jag. Ja, de ja. Nej, och det var jättemysigt här. Det var ju jättelänge sedan. Eller jag har aldrig ätit här inne. Så det var väldigt nice. Men nu verkar det som att Dona har någonting för sig. Hon har varit så tisslig och tasslig. Och hon har någon överraskning. Så jag vet inte vad hon har i görningen här. Vi ska följa med. Ja, ni följer med på det. Så det som hände var då att jag hade ju min planerad träff med Dona. Vi skulle äta middag tillsammans helt enkelt. Tanken var inte att Ofelia skulle träffa mig under dagen. För det var så att dagen innan hade jag frågat henne. Bara, vill du gymma med mig på förmiddagen? För jag är själv hela dagen. Och då sa hon att hon inte kunde. Och jag bara, okej. Men det var ju för att hon skulle träffa mig på eftermiddagen. Men sen så var det när hon ringde mig på dagen. Och jag satt och lipa. Hon bara, okej, jag kommer liksom. Så då var jag med henne under dagen. Och sen var ju tanken då egentligen att hon skulle träffa mig och Idona. Which I didn't know. Så att jag blev verkligen så glad av att hon dök upp också. Mm, mina vänner. Kontrasterna. Min gud. Idag så är det lördag. Och idag är ju då dagen vi ska fira mig. Jag och mina närmsta vänner. Så det ska bli superkul. Klockan är strax innan 7, vilket innebär att gästerna anländer lite när som. Eller ja, 20 minuter kanske, en halvtimme. Och jag och Ofelia, vi har fixat oss. Och vi spelade in en Get Ready With Us. Och svarade på frågor och så. Så att den kommer komma efter den här videon. Och kolla, alltså jag satt i dil. Alltså, jag känner mig så snygg då. Och alltså, jag var så osäker när jag höll på att leta kläder för att jag, min mens är på väg och jag känner bara så här. Ja, men alltså mitt hår och mitt smink räddade upp min vibe idag. Så jag är nöjd. Här har jag förberett och sen här har jag lite skärkbricka. Så att det här ska bli så mysigt, jag ska verkligen bara njuta ikväll och ha roligt. Jag behöver verkligen en kväll och bara ha kul. Eller Kasper, ska vi ha roligt ikväll så ska du flirta med tjejer. Det är det du gör som bäst. Ja. Mästerpopparen måste jag ju. Åh, gud, jag känner det.
jag har haft en sån bra födelsedagsvecka. Jag trodde inte att den skulle bli så bra som den blev. Det började med att jag firade med Carl dagen innan jag fyllde år. Och sen så var jag ju ledsen då över att jag skulle vara själv på min födelsedag. Men alltså allting blev så bra. Jag hade ju liksom mina bästa vänner som hade planerat överraskning av mig. Och jag, alltså jag blev så glad. Och jag är så tacksam över alltså de jag har runt om mig. Och sen på lördagen då, alltså vi hade det så roligt. Alltså så kul. Och verkligen bara få släppa loss och ha det roligt. Var verkligen en helt fantastiskt rolig kväll. Så att jag är så tacksam över allt det här. Jag hoppas att ni har tyckt det var kul att hänga med på min lilla födelsedagsvecka. Tusen tack hörni för att ni kollade på den här videon. Ni får ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!